träna lite hörn, lite studs från sidoglas och bakglas. Då brukar jag rikta in maskinen bara generellt mot hörnet, så att liksom maskinen pekar in mot hörnet. För sen så kan jag ju fininställa med de här vänster-höger knapparna så att liksom jag får bollen in i glaset där jag vill ha den. Och då får man liksom testa sig fram lite grann. Så att om jag börjar skjuta ut bollar här. Så vi se. Så. Och så bara skjuter jag en boll. Ser ni att den är lite kort. Då ökar jag farten lite. Och vad ligger ungefär i speed? Nu börjar det lika något. Så det här är speed 4. Där har vi en ganska besvärlig boll. Om man tar two line här då, vad blir det då? Då gjorde jag two line och då får vi de här hålarna in mot hörnet. Vad visar two line? Jag vet inte, alltså jag var det här. The drill. Drill two line. Den blinkar ju till om jag trycker på den här knappen. Och du tittar och filmar. Så nu är det medium. Då är det lite mer speedning. Så trycker jag till, då är det wide. Och sen en gång till, då stänger jag av. Då är det liksom en linje, en bollplacering. Så nu vill jag ha narrow. Alltså lite spridning. Vänster, höger. Då trycker jag en gång. Och så testar vi. Nu sitter bollen i sidoglaset. Och sen i bakglaset. Perfekt. Ja. När jag tränar hörn, eller överhuvudtaget försvarsspel, så är det viktiga att man vill hela tiden komma tillbaks till sin försvarsposition. Den har vi här i... Den här skarven i glaset möter den här skarven i golvet. Det är ett bra ställe att stå. Så jag brukar slänga ner en liten markering för att påminna mig själv att efter varje slag, oavsett vart jag har slagit slaget här bak, så ska jag återgå. Och liksom återta min försvarsposition. Så att jag tänkte visa hur man gör det med den här försvara hörnövningen.